Hej, nu så ska jag göra så här en liten unboxing. Ett paket låg i posten. Ja, det tror det är till mig. Ja, det är till mig. Jag tänkte att det skulle typ vara till mamma, nej men då. Ja, det är till mig. Det är smink och nagelsaker som jag beställt från beautybay.com. Beautybay.com, så nu börjar jag fråga. And I got my scissor here, and jag beställde det för typ någon vecka sedan, och jag är på att klippa mig. By the way, jag ska spela in tutorial när jag gör de här ombre-naglarna. Men det blir senare bara för att, ja. Paper. Makeup. Åh gud, jag vet inte ens hur det ser. Okej, vi kan typ börja med den här. Det är mascara. Från Art Deco. Jag kan inte uttala det, förlåt. Och det är Wonder Lash Mascara. Jag har typ aldrig sett den här och jag såg den och tänkte den ser bra ut. Så, yes. Och jag har ingen aning om priserna och sånt, men den ser ut så här. Ett så simpel förpackning och borsten ser ut så här. Lika, eller ni kan lika för en first impression på den här mascaran från Art Deco. Ja. Sen så köpte jag en primer från Urban Decay, och det är en eyeshadow primer, och den har jag velat haft så sjukt länge. Thank you så att det finns Caesar. Nej, jag vet inte. Och du behöver inte klaga på min engelska där, för det drev jag. En sån här primer och det ska bli så roligt att testa den. Dock får jag inte upp den nu, men en eyeshadow primer. Sen så en till sminkprodukt, och det är Naked Basic från Urban Decay. Och alltså, jag har tvåan, Urban Decay Naked Palette 2. Och folk har frågat vart jag har köpt den, och jag har köpt den på Beauty Bay. Så, you don't need to ask it! Alltså, så enkelt var det. Och den är så söt. Alltså, den är så himla liten. Den är så himla liten om man jämför med tvåan. Oj, kolla. By the way, den har bara matta färger och den är superfin. Ni kommer säkert få sminkning och allt det där. Sen är det nagellack bara. Känner att jag kanske ska rappa på lite. Först är ett från Essie, och jag har sagt för att jag inte gillar Essie. Eller det var ett nagellack, men jag vet inte om det var något fel på det eller så. Och det är ett superfint till så här lite mintgrönt, och det är färgen Borrowed and Blue. Ser ut så här från Essie. Sen ett från Shiner Guys, och alltså jag älskar färgen. Min är så här skrikrosa, totalt skrikrosa. Jag ska lacka om mina naglar i den här, och alltså gud. Det är färgen Shocking Pink, och jag håller med er om namnet, alltså. Yes. Och sen ett till nagellack som är från OPI. Jag vill fylla på min nagellackskollektion lite. Så jag älskar det. Och allt det här har jag köpt för mina egna pengar, så you don't need it. Det är lite såhär mildare rosa, och det är färgen Elephantastic Pink, och jättefin, och jag älskar som sagt OPI's nagellack, så ja. Och alltså Shiner Glaze, jag är så himla mycket bra om dem, och jag har haft ett nagellack därifrån jättelänge, och den sidan har det, så yes. Så these three nail polish, en mascara,
paletten och primern köpte jag. Och jag vet inte priserna, men ni kan gå in själv där, beautybay.com. Och alltså det är så här utländskt då, men jag beställde det här 2 gånger och jag var jättenöjd båda gångerna. Likea videon för en first impression på den här mascaran. Så yes, och som sagt, ni ska få en tutorial på these nails. Nu är de lite sådär. Okej, jag hoppas ni gillar den här videon, så får den alltså himla bra, så hörs vi. By the way, imorgon eller vilken dag som helst kommer min glossybox komma, så you kommer få en unboxing. Men yes, bye, bye, love you.